people! Vet du vad som är lite roligt? Den där Kabat har noll kismål. Ja, han är, men han är ju superdålig också. Jag är inte förvånad. Nej! Åh, tur! Grenade out! Shit! Det är riktigt lika, man. Vad, det är kabat? Var det det? Nej! Kan inte ha mycket lik kvar, alltså. Han är inte som jag. Okej, okay, jag regrouper eller någonting. Nej, men ja. Vänta faktiskt. Ja, vänta. Vänta, vänta, vänta. Han kommer inte. Ja. Gå ut nu, Elias. Grenade out! Det är du, Elias. Ja. Smoke! Gå ut nu. Du går och sover nu. Nej, jag är inte alltså. Ja, 20 sekunder. Nej, 20 sekunder. Elias, kom ut nu. Ta den sista snubben där. Vad var han? Ja. Nej, där. Han kom ut där. Counter-terrorists win! I'm bringing the stages out. Nej. Det är mest...